Hej, mitt namn är Martin. Jag jobbar på UMU Linköping. Och jag ska berätta lite grann nu om kallelse. När det gäller mig själv så var det så att alla mina förebilder som jag hade i stort sett, då är för föräldrar och far- och morföräldrar, de var djupt kristna, de är fortfarande där, de som lever. Och de hade det här att de hade sitt vanliga jobb och sen vid sidan av så gjorde de saker för Gud i kyrkan. Och det gjorde ju att jag tänkte att det är liksom så man gör. Jag tänkte att så gör jag, det är så jag ska göra. Sen så jag visste att det fanns folk som var kallade till, som var pastorer och missionärer och allt möjligt annat sånt här. Men det kändes aldrig som att det var någonting för mig. Men långsamt har Gud öppnat upp för mig att jag faktiskt är kallad till att jobba inom kyrkan då, som missionär. Och att jag är kallad till att jobba med människor. Och för mig så, i alla fall det här med att jobba med människor var inte helt självklart rent allmänt. Och att jag var helt blockerad för att jobba som missionär och jobba inom det religiösa. Så för mig så blev det, ja, det tog Gud långsamt att öppna upp då. Så först så började han öppna upp då att jag fick gå bibelskola och sen så öppna upp lite mer. Och jag insåg att jag var kallad till att vara missionär, okej. Okay. Sen så började man jobba med människor då. Det liksom det öppnades upp så långsamt, exakt hur mycket och vilka former där. Fortfarande så är det en process då jag öppnar upp. Men jag minns särskilt ett tillfälle då Gud började påminna mig om Johannes 21. När Jesus då efter korsfästelsen och uppståndelsen pratade med Petrus om att kalla Petrus till att vara en herde. Och Gud använde det bibelstället för att som en slags parafras. Och jag som bara hörde Gud. Så älskar du mig. Ja, men jag försöker liksom opponera mig och säga, men jag duger inte. Men bara fortsätta. Var en herde för mina får. Allt det där. Så det var, jag insåg att jag har kallat till att vara herde. Exakt former och sådär. Det uppenbaras fortfarande mer och mer. Och här är jag med UMU Linköping. Jag skulle uppmana dig då att försöka söka Gud och alltså, veta vad din kallelse är. Så om du inte vet det, så sök Gud. Och se om du kan hitta. Och börja fundera på lite, vem är du egentligen? Alltså, vilka drömmar? Det finns material som är designat för att man ska hitta sin kallelse. Då kan man ta, vad drömmer du om? Alltså, vad har du drömt om när du var liten? Vad är det egentligen som du har hållit på med? Vilken personlighet har du? Vilken identitet? Och mycket sånt här. Vilka gåvor har du? Och det ger inte alltid, ja, främst gå på drömmar. Liksom, vart leder här egentligen? Vad kallar Gud dig till? Sök verkligen Gud. Jag skulle vilja uppmana dig till det. Så att du kanske har en kallelse som du bara helt enkelt är blockerad för att kunna se. Så sök Gud.